I hubb-to-hubb-projektet är målet att vi tillsammans med Transportlab och vår partner TuSimple ska köra nyttolast i Transportlabs tjänst på motorvägar i Sverige. Vi planerar att köra mellan Södertälje och Jönköping och den delen planerar vi att utvärdera till sommaren. Vi tittar även på att köra i andra länder, i Kina och nere i Europa. Men det kommer komma lite senare. Hub to hub, det innebär att vi kör mellan två olika logistikcentraler. Och fokusen då är att det största del så är det motorväg. Det är en kort vägsträcka upp till motorvägen och sen är det motorvägskörning och sen så är det då en kort sträcka ner till nästa hub då. Att utveckla autonomi är utmanande oavsett område. Men det som är lite speciellt för allmänna vägar, det är att vi kortsiktigt inte har några möjligheter att påverka infrastrukturen. Och att vi också kör tillsammans med mänskliga förare, cyklister, fotgängare. Och för motorväg så är det också den högre hastigheten och hastighetsskillnaden mot övriga bilar. Min uppgift som säkerhetschaufför, det är att man hela tiden sitter med händerna närheten av ratten och sen har man ständig kommunikation med testingenjören som sitter bredvid och tittar på att hela systemet fungerar. Så att vi talar om, ja nu ser jag kommer en lastbil i backspegeln eller en personbil omkörning eller ja nu kommer en från sidan, vad som helst. Så att man ser att autonoma systemet har hela tiden koll med verkligheten. Att ha möjligheten att jobba tillsammans med en partner som TuSimple som har erfarenhet från körning på amerikanska motorvägar och även i Kina, flera års erfarenhet. I kombination med Scanias erfarenhet av fordon och autonomi så har vi möjlighet att flytta fram våra positioner och vara en av de tillverkarna som kommer först i marknaden. Yes, it's the first time for TuSimple to run self-driving test in Europe. We feel very excited that we can do it. Now we have just started. We'll keep improving our system and extend the road. Yeah, we're using the data to train our algorithm to get a better performance. Also, we'll analyze all the problems we meet during the road test, trying to find the root cause and come up with a solution. Det viktigaste för oss att verifiera är att vi kan framföra bilarna på ett säkert sätt och att de kan köra själv och att de uppför sig som andra bilar på vägarna. Och om vi kan visa det, då kommer vi även att kunna fortsätta utvecklingen på motorvägarna med längre körsträckor.